Det är väldigt mörkt har jag märkt. Så. Jag ser, ni som kollar kan ju också tänka lite på tangentbordsljudet. För att jag har nytt tangentbord nu och ny mus också. Förhoppningsvis ska det låta mindre eller bättre. Jag tror inte det kommer låta mindre, men jag tror det kommer låta bättre. Så att hellre bättre än mindre. oj, den var ganska högt upp. Ja. Vi får gräva oss in här först då. Ja. Vad ska vi ha här? Vi kan ha tonen så länge. Jag vet inte vad vi ska ha. Oh. Här kan man gå ner till själva skruven. Går du för långt ner kommer du dö. Jag är nere, jag dog inte. Jag menar att du dör på det sättet. Dör känslomässigt. Men se. Hur då? Jag vet inte. That makes total sense. Där. Sådär. Jag går. Inte stön. Ja, men jag satt ju bara ut en fackla sådär. Så. Men jag tog inte bort den. Gjorde inte. Oj, jävlar. Det är skrämmande djur här inne. Alltså. Så är man... Nej, vad fan ska vi ha här? Jag vet inte vad det ska vara. Oh, fin utsikt. Alltså, de får bygga klart det där huset där borta. Ja, det ser ju bra ut, så att de får ju bygga klart det. Typ ett tak räcker i alla fall. Jag tycker det ser bra ut nu. Alltså, precis som det skulle vara platt tak. Ja, men... Jag skulle gärna vilja se att taket sticker ut åtminstone ett block. Mm, precis. Här i alla fall tror jag vi ska... Jag har ingen yxa så jag hugger med en spade. Här ska vara någon brygga som är helt isolerad. Liksom. Det blir som ett rör som går dit. Tänkte slå ner dig men sen kollar jag hur långt ner det var. Åh nej. Tänkte jag slå ner dig men sen kom jag på hur långt ner det var. Ja, jag spanade min djungel så jag blev väldigt sur. Jag ska göra att det bara är ett helt rör som bara åker in så. Som bara går rakt mot ön där och sen är det en trappa från det röret. Det tror jag kommer stiga ut. Nice. Och så i, alltså, undrar om det ska vara helt i glas också kanske. Nu tänker jag att det här röret liksom, man går på det här trät här. Eller man kanske ska göra att det är slabs ner så att det går liksom diagonalt ner. Det ser nog bättre ut faktiskt. Oavsett så måste jag bygga den här först så att jag får någonting att gå efter. Jag bygger på så himla mycket. Nu slår vi dig. Nej. Ja. Nej. Ja. Let's go on an adventure. Yay. Adventure time. Yay. Bob. Jag har förstått. Kommer farsan hem. Jo, okej. Om vi ska ha trappen ner dit nu. Ja, vänta. Ska vi se. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 block ungefär ner hit. 6 block skulle bli en helt diagonal linje i typ vanliga trappor. Vi säger att det skulle bli 12 block ner hit ifall vi skulle ha slabs. Vilket skulle i detta måttet... Nu har ni 12 sådana här... Den kan nästan alltså börja direkt, borde den kunna. För att jag tror det här inte är så mycket mer än 12 block. Bob. Hej. Bob. Jag ska kolla, är det 12 block vi har uppe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det är 13 block. Det vill säga att vi ska börja med slabsen. What? Oh. Ramla ner. Inte skrämma mig så. Vadå skrämma? Här ska vi börja med slabs. Då kommer den passa perfekt in.
Och nu kommer det vara så jobbigt, för nu ska det vara så här under slabs, ovanför slabs, under slabs, ovanför slabs hela vägen. Woho! Det kommer vara jobbigt arbete. Skoj. Där vi lägger en där. Och så kör vi en liten radda här med så att vi kan stå här under. Oh, så jag håller på att ramla ner här din. Det får du inte göra. Inte bra. När slup slabs. Okej, okay, då var det arbetet över då. Yay! Nej, vänta, jag ska dra upp lite mer slabs. Yay! Oj, jädrar, jag hoppar ju precis på kanten. Yay! Everything's yay! Yay! Den, den, den. Kan du lägga flera dirtblock där så att jag kan sätta såna upp och ner på? Ja, vänta. Två till efter det. Du kan bara hoppa upp på dem, eller? Ja, det är för nära. Här. Ja. Och sen på dem, och sen sätter du i taket nu. Tror jag räknar fel, men nej, är det... Eller? Kanske, jo. Nej, det blir... Jo. Jag räknar lite fel, men det gör inte så mycket. Där, där, och sen får du ta bort dem som är det. Ta bort dem här. Teamwork. At its finest. Du får ta bort dem där. Ja, det är sant. Jag kan bara sätta på dem. Mm. Så. Och då kommer det vara en liten där. Mm. Det var alltså inte 6 block. Ja, nej. Så. Det var 5 block upp. Ja, då vet jag vad jag räknar fel. Frågan, vad tycker du ser bäst ut? Att trappan går först och sen raksträcka? Eller att det blir raksträcka först och sen trappa? Nu ser jag att trappan är liksom först och sen kommer det en liten raksträcka och sen kommer man in i ostmackan. Mm. Eller att raksträckan går från land och sen går trappan upp i ostmackan. Så som det är nu, alltså. Ja, jag tycker nog också det, för då går det jämst med den här grejen också. Ja. Okej, vi kör så här. Och här ska vi ha lite vanlig tröj. Bob, bob. Så. Nu tar jag bort de här. Wow! Tänkte du precis gick upp där? Ja. Vänta. Nu försvann hon igen. No. Vi har äntligen en väg till ostmackan snart. Yay. Från rätt håll. Här uppe ska det också vara såna dock. Så. Kablam. Så går vi ner. Aj, mina ben. Ta bort de här. Och bam, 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 bam. Så. Och det här ska vi på något sätt dra in i en liten tub liknande grej. Jag kan gå upp istället. Åt det här hållet. Det är många som har viljat att jag ska visa ostmackan för sig inuti, för att jag inte gjort det tydligen. Ja, eller ja, jag vet att jag inte gjort det. Så att här är det. Så här ser det ut inuti. Det finns ingenting inuti och det är därför jag inte visade det, eller bara för att det är liksom
Vi har inte byggt någonting inuti helt enkelt. Här uppe. Ingenting. Det är båda lagren. Hej. Chips är gott. Mm. Ja, vi sa omkring i ostmacka lite bara för att det är folk som har viljat det. Så att jag tänker att här får de se vad det är. Här uppe är en liten restaurang. Och sen leder den till towncentret som inte heller är färdigt. Och det här är en liten uteservering bara som är. Ja, jag måste bara gå och stänga dörren, mamma. Herregud. Det är bra utsikt härifrån i alla fall. Och det här har jag byggt ett litet huvud av sånt här. Så. Så, hej. Hej. Tänk, härligt. Det är inte mycket mer än detta, visst. Jag har massa träd uppe, vad gött. Då kan jag ta och leverera det ner i min shop. Min shop. Vad säger du? Säger du shop eller shop? Shop. Shop. Ja. Säger du shoppa också? Ja. Shoppa. Shoppa. Jag säger shop. Oj, gick ner för långt. Nu börjar det bli natt. Just det, det väntar då. Det är sant. Och det är typ strax, eller om en halvtimme. Frågan är vad det är. Race for wool. Ja, okej. Ja, då måste jag spara hårdisk utrymme då för att jag ska spela in det. Jag funderar på att spela in det, för jag funderar på att spela in varenda event nu. För att alla andra gör det och då tänker jag, då måste jag också göra det. Sluta att chips i inspelningen. Men jag ska ändå ta avslut med inspelningen så att du kan äta chips i fred. Yay! Men dina pumpor. Är det dina pumpor? Nej, egentligen inte. Så. Ja. Nu avslutar jag online-avsnittet här, så att, eller online-sektionen. Så vi hörs till nästa gång och hej då! Bob! Säg då! Hej då, Bob! Ja, Bob på dig, man.